Vi bryter för ett meddelande till alla som bryr sig om Sveriges framtid. Sveriges position som en av världens ledande kunskapsnationer är inte alls självklar. Många länder drar om oss i sina satsningar på den högre utbildningen. En hög utbildningsnivå i arbetskraften är ett lands viktigaste konkurrensfördel. Men om allt för många misslyckas i skolan eller om våra unga har begränsade möjligheter att studera vidare riskerar vi Sveriges välfärd och konkurrenskraft. Vi har haft höga ambitioner och det har Sverige tjänat på. Men dagens ambitioner är inte tillräckligt höga för att möta framtiden. En lägre andel förväntas plugga vidare. En lägre andel får plats i högskolan. Villkoren för studenter är orimliga. Allt för få får vidareutbildning i yrkeslivet. Det oroar oss starkt. Och det borde oroa våra politiker. I Sverige utbildas inte för många, utan för få. Det är hög tid att vi samlar oss till en stor gemensam satsning på utbildning. Låt oss använda tider av lågkonjunktur till att vidareutveckla kunskapen hos arbetskraften. Samtidigt som ungdomskullarna växer ser vi att söktrycket på högskolor och universitet ökar i tider av en stigande arbetslöshet. Gör det möjligt för arbetslösa att använda tiden till kompetensutveckling utan att försämra möjligheterna för de stora ungdomskullarna att gå vidare till högre studier. Det finns de som tror att vi utbildar flest eller menar att högre utbildning är överskattat. Till er vill vi säga, ni har fel. Så här ser vi på saken. Världen präglas av snabb globalisering och teknikutveckling. Det gör att jobbens innehåll och krav ändras snabbt. Vart femte jobb skapas eller försvinner varje år. Hälften av alla arbetsgivare tror att kunskapskraven kommer öka i deras företag. Utbildning måste därför förbereda studenter för jobb som ännu inte existerar och för att kunna lösa problem som vi ännu inte känner till. Om den enskilda individen ska kunna ta sitt ansvar och ta de nya jobben som växer fram måste samhället erbjuda förutsättningar för detta. Då måste utbildningssatsningarna hänga med. Utbildning är också en språngbräda mot ett bättre liv, inte minst ekonomiskt. I genomsnitt tjänar en person minst 4% mer för varje år av högskolestudier. Utbildning leder till lägre risk för arbetslöshet. Människor med högre utbildning har också bättre hälsa. Men inte minst handlar det om att skapa de bästa förutsättningarna för en levande demokrati. Högre utbildning ger ett ökat medborgerligt engagemang. Okej, men utbildar inte Sverige redan flest unga i högskolan av alla länder? Nej, i topp ligger Kanada. De utbildar 55%. Japan 54, Korea 53. Belgien, Irland och Norge utbildar 42%. Sverige hittar man på en delad 12:e plats med 39%. Ungdomskullarna är ovanligt stora. Samtidigt vill 6 av 10 elever som i våras avslutade gymnasiet inom 3 år gå vidare till högskolan. Om antalet platser inte utökas kommer dagens tonåringar inte få lika stor möjlighet att utbilda sig som tidigare generationer. Hur ska de då kunna ta de allt mer kvalificerade arbetena på den allt mer föränderliga arbetsmarknaden? Låt dem som vill och kan studera och dimensionera antalet högskoleplatser därefter. Sverige investerar inte heller tillräckligt för att behålla en hög utbildningskvalitet. Kostnaderna för svenska högskolor har ökat mer än ersättningen från regeringen. Effekten har helt enkelt blivit kvalitetsförsämringar. Inte minst märks det genom att många studenter inte träffar sina lärare mer än 4 timmar i veckan.
En snabbt föränderlig värld kräver också att kunskaper kan fyllas på under arbetslivet. Det måste bli lättare än idag att gå från arbetslivet till högskolan och tillbaka till arbetslivet igen. Våra högskolor behöver kunna möta det behovet. Lika möjligheter för alla att studera låter bra. Men hur kommer det sig då att det är 7 gånger större chans att ett barn till högre tjänstemän än ett barn till föräldrar med arbetaryrken läser på högskolan? Inte är det väl för att barnen till de högre tjänstemännen är 7 gånger mer lämpade? Nej, för att ge alla barn samma möjligheter behövs en skola som inte sorterar och där valet om man vill gå vidare till högskolan kan göras när som helst i livet utan att man behöver ta en omväg. Studiemedlen har minskat jämfört med lönerna under de senaste åren. Sedan 1990 har studenters köpkraft jämfört med löntagarnas minskat från 74% till 52%. Studiemedlen måste därför höjas för att fler ska lockas till högre studier och för att studenter ska få drägliga levnadsvillkor. Studenter måste också få ett förbättrat försäkringsskydd. Sjukförsäkringen behöver anpassas till studenter. Föräldraförsäkringen kan inte tillåta att studenter som nyligen blivit föräldrar landar på mindre än 4 000 kronor i månaden. Och arbetslöshetsförsäkringen måste återigen ge studenter rätt till ersättning under den tid de söker jobb efter avslutade studier. Men blir det inte väldigt dyrt med alla dessa förslag? Jo, det kostar på kort sikt, men det är väl använda pengar. I vår strategi för att Sverige ska fortsätta som ett välfärdssamhälle är utbildning prioriterat. Det kostar och måste få kosta. Varje investerad krona ger mångdubbelt tillbaka. För Sverige och för dig och mig. Satsar vi på utbildning idag har vi alla möjligheter att förbereda människor både för kriser och för goda tider. Då slås färre ut och arbetsgivare kan lättare hitta välutbildad och kvalificerad personal när konjunkturen vänder. En del tror att för många har fått möjlighet att utbilda sig. Att för många kan för mycket. TCO vet att många välutbildade människor är samhällets största tillgång. TCO har förstått att det behövs en genomtänkt satsning på hela utbildningsområdet. Allt från förskolan till högskolestudier måste uppgraderas. Inget land kommer att klara globaliseringen genom att utbilda färre. Ingen klarar sig bättre i livet med minskat kunnande. Nästan alla håller med oss om utbildningens stora betydelse. Men vilka är beredda att satsa? Vi saknar en tydlig vision och ambition från Sveriges riksdag. Därför utmanar vi alla Sveriges riksdagsledamöter. Hur vill ni se till att fler unga och äldre ska få möjlighet till en högskoleutbildning av hög kvalitet?